Vadå inte så farligt? Det var någon som filmade honom. Det var någon som var där. Jag kan ju råka säga att jag gillar honom sån här. Nej! Men gud, Bonnie, varför du sprutar ganska? Jo, vad fan har du pannan? Jävla enhörning! Den nya säsongen av Jobbigt har premiär nu på måndag här i SVT Barn.